Alltså jag brukar liksom inte ha uppsatt hår till vardags på det sättet. Men när tofsen dras fram, då vet man att something is about to go down. Och i detta fall, bokstavligen go down. Jag tror det var typ en månad sen jag gjorde en mukbang. Och det är ändå lite härligt ändå att folk uppskattar när man sitter och pratar med mat i mun liksom. Okej, nu gör ju inte alla det, men ja, då får man stänga av. Det är inte så mycket mer än det. Jag har varit på Burger King och köpt alldeles för mycket mat. Måste även påpeka att jag har naturligt ljus, så därav kan det switcha lite. En cola. Vad heter det? Creamy strawberry milkshake eller någonting. Jag blir på riktigt provocerad av folk som tar en milkshake och en hamburgare typ. Det funkar inte, för man blir ju törstig av det här. Det är så märkligt. Pommes. Alltså jag tog chili cheese, jag har bara ätit det en gång. Och jag tänkte så här. Det är en mukbang, vi behöver lite stuff i bild, så att vi kan testa det igen. Kyckling där. Nuggets här. Strålande. Alltså jag äter ju inte mycket i vanliga fall. Jag har inte ätit på hela dagen för den här videons skull. Tänk allt jag gör för er. Äter inte på hela dagen. Och förresten, jag skärde mig på en sax förut, så att jag vill inte ha salt i det här såret. Det hade inte varit himla nice. Sugrör. Folk blir provocerade när jag tog fel sugrör. Är fel, så att nu ska jag tänka på det. I see your comments. Så, den här till hit då. Jag är så taggad på den. Sen så har vi minimorätter. För det är gott att doppa, dippa heter det. Alltså jag har ju blivit så här att jag älskar att dippa grejer. Så att jag har ju liksom pommes att dippa, jag har nuggets att dippa, morötter att dippa. Vi har hot cheese. Det var den som var stark, ja. Ah, ja. Sourcream onion dip, garlic dip, curry dip, aldrig testat. Barbecue dip, tror inte heller jag har ätit den från dem. Alltså, jag har ju typ aldrig ätit nuggets vad jag vet. Jag vet bara att jag har ätit en gång och det var på min födelsedag när jag och Carl var på Donken liksom. Så då smakade jag från honom. Men det är väl det liksom. Åh, vad god! Oj, oj, oj! Hur är det med mig? Det är jättebra med mig. Jag hade idag ett så kallat avstämningsmöte med min mesta kontaktperson på Splay, mitt nätverk. Och vi kom ju på så här en idé till ett större projekt. Jag kommer inte säga vad det är, för att jag har inte bestämt mig om jag vågar göra det eller inte. Jag har fått mycket frågor så här från folk som undrar om jag har några projekt på G. Så nu har jag kanske det på gång om jag vågar. Jag ska tänka lite. Så vi får se vad som sker med den saken. Så att jag mår jättebra. Nu när ni ser den här videon så är jag i Karlskrona. Hos Carl. Mm-hmm. Han har en ny lägenhet. Som han har bott i nu i, vad kan det vara? 2 veckor? 1, 2? Jag har ju varit där då. Alltså jag filmar ju inte varje gång jag är hos Carl. Kan vara så att jag uppdaterar lite på Snapchat som jag gjorde förra gången. Men ja, den är jättenice. Större än den förra. Jag har approvat den, så att säga. Det är det viktigaste. Approvar flickvännen eller ej? Och ja, det gjorde hon. Jag är där från onsdag till söndag. Så att det är ett litet tag för att han ska sen till USA. I 2 veckor. Så att efter detta kommer inte vi ses på typ 3 veckor minst. Ni kan ju tänka er hur jag känner inför det. Ska vi börja med en chili cheese? Jag är lite skraj. För jag har som sagt bara ätit det en gång. Och då var det ju från McDonalds. Och det var inte en höjdare för mig. Vi testar att doppa i sour cream, va? Är inte de här skitstarka? Eller det är väl kanske poängen. Men fy vad märkligt. Vänta, jag vill doppa i garlic istället. Jag har ju blivit tokig i dippar. Det har jag aldrig varit innan på det sättet. Men oj, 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 jag har blivit tokig i det alltså. Mm, det var godare med garlic faktiskt. Ja, nej, det var inte så dumt det här. De här är inte lika starka som McDonald's tror jag. Och jag har lite svårt för starkt. Grejen, när jag tar den här hot cheese från Burger King. Då tror jag alltid att den är alltså varm som på max. Men sen kommer jag på sen när jag väl har tagit den att ja, nej, den är ju inte varm utan det är att den är stark. Men den är god. Mm, alltså det var ändå helt okej. Nu ska vi se vad vi ska prata om idag. För att ni har varit så snälla och skickat frågor som alltid. Mm, ni vet, man kan ju inte komma på något själv att prata om. Och som vanligt så är det ju väldigt mycket frågor om Carl. Folk är otroligt nyfikna och tycker om när jag pratar om det. Eller snarare, det är lite uppdelat i läger. Vissa tycker det är tröttsamt. Men samtidigt så får jag hela tiden frågor om honom. Och sådär. Så att det är på gott och ont, så att säga. Folk undrar om lumpen. Om jag ska gå lumpen eller GMU, kanske det heter nu.
alltså lumpen är väl det som standard, folk vet vad det är. Folk undrar om jag ska gå lumpen som Carl. Alltså grejen att det är så att när man blir 18 så måste man ju besvara frågor för att se om man är lämplig till att göra lumpen eller game UV och sådär. Så det har jag gjort, man får liksom ett brev i posten och sådär, och så får man en inloggning till en sida. Så jag har besvarat frågor. Och jag tror inte att de kommer välja mig för att jag är inte lämplig till det. Jag är svag och ostabil människa. Nej, men jag är inte sugen på att göra det. Utan jag har så mycket annat jag vill göra. Ja, jag tycker inte det känns skitnice att typ vara borta i 9 månader minst, beroende på vilken utbildning eller inriktning man vill ha. Sen visst, man kommer ju hem till och från, men jag är inte manad till det. Jag är inte stark, det behöver man vara. Alltså jag hade inte ens klarat en vecka på riktigt alltså. Det finns olika såhär vikt på de där väskorna. Jag hade inte ens kunnat få upp den som väger minst. Så att, nej tack. Jag vill inte göra det, men jag tycker att det är fett coolt med de som gör det. Jag älskar den där serien på YouTube, Jägarsoldaterna. Alltså jag älskar det, den är så himla bra. Men den är slut nu. Så att jag tycker att det är grymt av dem som gör det. Och jag tycker att det är liksom fett coolt. Jag ska ta lite curry. Men jag vill inte göra det själv. Åh, den var söt! Usch! Nej, nej, nej. Det vill vi inte ha. Big no no. Varför var den så konstig? Fattar nada. Och sen undrar ju folk mycket om så här Carls jobb. Vad stod det? Ja, men det är i alla fall Carl utbildar sig i lumpen. Alltså grejen är ju att han har ju gått lumpen, GMU eller vad det heter. Och sen efter det så började han ju jobba inom Försvarsmakten. Och det har han gjort nu i 4 år då. Så att han går inte lumpen nu, han har gjort det men han jobbar där nu. Och sen vad han jobbar med, alltså jag vet knappt själv. Han har försökt förklara och jag tror jag förstår, men sen jag vet inte heller vad jag får säga och inte. Så att jag vill inte sitta och säga massa och sen bara nej, det här fick jag inte säga. Men i videon där jag presenterade Carl, det kan vara så att han nämnde vad han gjorde. Kolla in det i så fall om ni verkligen vill veta. Men han har ju tidigare varit en så här typical soldat då. Och nu har han ju bytt tjänst. Och vad jag förstått så är han mer inriktat i vakt inom Försvarsmakten. Rätta mig Carl om jag har riktigt fel, vilket jag antagligen har. Så att jag vill ju inte göra lumpen bara för att han har gjort det och han jobbar inom Försvarsmakten. Men för att jag inte manar till det, men det är fett coolt de som gör det, alltså verkligen. Jag hade ju velat göra det om jag hade mentaliteten och det fysiska för det, men det har inte jag. Någon som skrev så här att det känns som att jag och Carl har en väldigt konfliktlös relation än så länge. Stämmer det? Ja, alltså det stämmer ju ganska bra. Men sen får man ju tänka på att hur länge har vi... Vi började snacka och träffas för 5-ish månader sedan. Vart tillsammans i ish 3 av dem. Så att det har ju inte varit så mycket tid att hinna börja bråka så. Men sen så är det ju så att han är ju en väldigt så här lugn och så här snäll människa. Och han blir typ inte arg för någonting. Han kanske inte haft någonting att bli arg för än, heller. För en delen. Men han är en väldigt lugn och snäll människa. Och jag är ju väldigt lugn av mig också. Så att det faller ju väldigt bra för oss om man säger så. Liksom, jag blir ju aldrig arg. Det är ju det. Jag startar aldrig igång bråk, utan det är i så fall att jag blir indragen i bråk för att andra är arga. Det är liksom den enda gången jag blir arg. Det är inte så att jag självmant blir arg för grejer eller små grejer eller bara i allmänhet. Så att jag har liksom inte haft någonting att bli arg för, och jag blir aldrig arg. Så att det är väldigt lugnt där på den fronten. Så alltså typ så här, om man tänker familjen, det sker ju att vi bråkar någon gång, men vi bråkar typ aldrig. Men när det sker, då är det ju att jag blir indragen för att någon annan är arg. Det är aldrig så att jag blir arg för någonting. Men sen så när jag väl blir indragen, det är inte så att jag tiger, utan jag har ändå lärt mig att stå upp för mig själv och säga vad jag tycker och tänker om situationen. Men som sagt, jag blir aldrig arg
självmant. Har inte ett dåligt temperament så här på det sättet. Men jag är väldigt lugn och väldigt glad jämt. Mm. Men sen så är det ju så att det är klart att jag och Carl kommer bråka. Det hör ju till. Alltså man håller ju inte med varandra om allt. Och så, det är bara så det är. Så att det, ja. Men ja, det är väl skitnice att jag har det lugnt. Än så länge. Får se nu hur det går när han behöver stå ut med mig i, vad är det, 5 dagar kanske? Onsdag till söndag. Jag får ta och uppdatera er efter den här veckan. Blev det ett bråk? Det var någon som frågade dig något som du inte gillade förut men älskar nu. Och det är att dippa morötter i dipp. Det är gott alltså. Mm. Gott. Hur det känns att ha ett distansförhållande. Alltså känns det jobbigt och hur mycket kostar det? Jag har också haft folk som har skrivit till mig och så här undrat så här, men hur kan du ha ett distansförhållande och lita på honom att han inte ska göra någonting mot dig? Och då säger den personen att den aldrig skulle kunna tänka sig att ha ett distansförhållande just för det, den anledningen. Att den inte kan lita på personen. Och då tänker jag så här att har man inte ett tillitligt förhållande, då har man ju ingenting. Då är det inte ens någon idé att ens vara tillsammans. Det är verkligen så att kan man inte lita på personen att den är trogen, alltså då är det bara att lämna på en gång. Alltså då ska man inte ens ha ett förhållande. Och så det var ju så att i början när vi typ precis blev tillsammans, då hade jag lite såna tankar. Och det, jag tror jag pratade med honom om det. Det är så viktigt i ett förhållande att man är öppen och liksom pratar med varandra. Och är det så att man känner någonting, då måste man prata om det. Så att jag hade ju lite såna tankar, för att jag var ju skraj. Jag hade inte varit i ett förhållande överhuvudtaget innan. Så att det är klart att jag blev lite så här, åh, tänk om han gör någonting. Men så har ju vi pratat. Och jag har inte alls såna känslor längre. Utan jag litar på honom till 110%. Alltså det är liksom 40 mil emellan oss. Och jag känner inte något sånt. Jag är inte orolig överhuvudtaget. Alltså det är väldigt skönt, ska ni veta, att inte känna så. Och det är liksom, det är så det ska vara. Liksom. Så tilliten är ju verkligen, aj, nu har jag salt i såret. Åh, det där var inte nice. Usch. Alltså tilliten är verkligen det minsta problemet vi har i vårt distansförhållande. Både för han och för mig. Sen, något som jag tycker är jobbigt för min del, det är ju liksom att man inte kan ses när man vill. Det är ju den. Ja, vi kör bilar här utanför. Nej, men det kan jag tycka är jobbigt. Eller jag tycker att det är jobbigt. Att jag kan inte bara åka över till honom när jag vill. Sådär. Som man hade velat göra. För att det är såhär, i ett vanligt förhållande, om man ska säga så. Ja, men träffas man flera gånger i veckan och såhär. Medan vi träffas kanske varannan vecka. Att det går en och en halv, 2 veckor emellan. Och det tycker jag är jobbigt. Man vill ju ha den närheten. Det är ju det. Och när man inte kan få det, det är jobbigt. Det händer ofta att jag gråter. Jag är en känslomänniska. Jag kan inte hålla känslor inne. Utan jag visar dem jättetydligt. Man ser ju på mig, ja, hur jag mår utifrån. Jag håller inte sånt inne liksom. Så att jag, det händer att jag blir ledsen. Så. För att jag saknar honom. För att det är ju så att, som ni vet, alltså under de senaste åren, jag har ju känt mig väldigt otrygg. På grund av allt som har hänt. Då har det ju varit någonting som har saknats i mig. Alltså ett litet hålrum som inte har kunnat fyllas. Alltså att jag känner mig trygg, att jag har närhet. Och sen, nu så har jag det. Att det har fyllts upp, att jag kan få trygghet, jag kan få närhet. Och det är ju via Carl. Och då blir det jobbigt för mig att när jag verkligen känner att nej, men nu behöver jag Carl här och inte kan få det. Det är jobbigt. Mm. Vi har ju tur att vi kan ses ändå. Det finns ju sådana med ännu sjukare distanser. Överlag är det väldigt bra, jag har möjlighet att åka iväg. Och vi träffas ändå rätt ofta för att det var ett distansförhållande. Tycker jag ändå. Jag menar, för att
när vi väl ses så är det under flera dagar då. Ja, nu är jag där typ 5 dagar. Lite mer ovanligt, men annars brukar det vara kanske 2 heldagar, tror jag. Något sånt. Sen hade det varit nice att inte ha distansförhållande snart. Inte att jag ska göra slut, alltså jag menar att, att man, ja, bor nära varandra, eller bor med varandra. Det hade varit nice. Och sen så var det där hur mycket det kostar. Det är ju så att det är lite pricey. Det kostar ju med tågresor. Och hur mycket det kostar, alltså det beror på. Det beror på vilken dag man åker, vilka tåg som går den dagen. Mm. Och det är både dit och det är hem. Alltså average brukar det kosta mellan 600 och 800 kronor för en trip. Alltså dit och hem. Så att, ja. Det är lite pricey, men sen så är det ju så att jag har ju en stabil inkomst så att det är inga problem för mig. Någon undrade vad jag tycker är viktigast i ett förhållande. Tillit, vilket alltså det ska ju vara ett faktum. Samma sak med lojalitet, alltså det är någonting som ska vara där. Det är inte någonting man ska begära, för i så fall är man ju verkligen med fel typ. Sen att man har kul tillsammans. Jag skrattar väldigt mycket med Carl. Vi har roligt och sådär. Och ändå att man ska kunna göra tråkiga grejer. Exempelvis vi byggde IKEA-möbler. När jag var där senast, vilket jag egentligen tycker att det är kul så, men att man kan göra sådana grejer. Man kan ju vrida på det och säga så här: vad är viktigast i ett distansförhållande? Och då skulle jag vilja säga att det är att även för man inte är med varandra, att man ska visa uppskattning. Jag har inte så rört barbecue. Det måste vi göra. Och den smakar rök. Ja, det är märkligt. Nej, det tycker jag inte om. Och det är någonting som jag verkligen försöker tänka på hela tiden. Att jag frågar hur han mår, frågar vad han gör, hur det gick på jobbet. Frågar bara. Och det är inte någonting som ska vara tvång, utan det ska vara någonting man vill. Och det är ju någonting jag vill. Jag undrar ju hur han mår. Jag undrar vad han har gjort, eller vad han gör i stunden. Vad han har gjort på jobbet. Alltså det är någonting jag undrar. För att jag vill veta vad han gör, liksom så. Och hur det är. Så att visa ett intresse för en andras vardag tycker jag är viktigt. Samma sak att bara vara gullig, typ. Det tror jag ändå att jag är rätt bra på. Eller? Vad vet man? Men ja, jag vet inte. Alltså att man typ kan visa kärlek även om man inte kan pussas typ. Alltså, eller kramas, eller sen, den typen av närhet. Nu tog vi en chili cheese. Alltså de är otäcka. Också något som jag tänker på när vi väl träffas är att jag pussar på någon så mycket jag kan, kramar honom så mycket jag kan. För att det har jag inte sen möjlighet att göra på typ år och dag, känns det som. Så det, ja, jag är nog en riktig gosis alltså. Ja. Kär någon alltså. Alltså det är bara om Carl, alltså vad ska jag göra? Det var någon som undrar så här: något Carl gör som irriterar dig. Och nu ska ni få höra. Time to spill some tea. Nej. Det är så att när vi äter, då är det så att jag dricker jättemycket när jag äter. Jättemycket, alltså över det vanliga. Men han, Carl, han dricker ingenting under en måltid. Och jag blir så provocerad att det inte är sant. Alltså det är verkligen två helt olika sidor av spektrumet. Han dricker ingenting, jag dricker hur mycket som helst. Alltså det är jobbigt att vara i samma rum och äta som honom alltså. Man kommer liksom på sig själv att bara sitta och titta på honom. För att, alltså det är helt sjukt. Han kan liksom damma en hel pizza utan att dricka en klunk. Ha! Jag förstår inte. Ibland så såhär, så tar jag så här drick liksom. Ja, nej det är sjukt. Jo, något annat som han gör, som också stör mig. För att grejen är ju att av någon anledning, när jag är hos honom, så jag blir liksom inte trött. Det är någonting som inte stämmer. Jag
blir ju så pigg när det är kväll och natt. Det är liksom så att när han ligger och sover och jag ligger vaken, då ligger ju han liksom och gnisslar tänder. Alltså jag blir typ orolig för hans skull. För att det låter på riktigt som att de, alltså tänderna håller på att smulas sönder. Det är så sjukt. Ibland när han ligger och gnisslar tänderna, alltså jag tar tag i hans huvud och bara håller honom still för att han ska sluta. Och ibland funkar det, ibland inte. Nej. Sen är det många som har påpekat så här: ah, du har ju börjat sminka dig mycket igen. För ett tag sedan hade du någon sån här älska dig själv grej. Det var så att jag hade jättemycket komplex över mitt ansikte. Jag tyckte jag hade stor näsa, därför kontorade jag skiten ur den. Jag tyckte att det var fult att jag har rödheter i min hud naturligt, så därför använde jag fulltäckande foundation och så vidare och så vidare. Och det gjorde då att jag sminkade mig väldigt mycket. Och sen kom jag till insikt att det här kan inte jag fortsätta med. Jag måste lära mig att acceptera mig själv och tycka om mig själv och älska mig själv precis som jag ser ut. Så då gjorde jag en video på det och sminkade mig jättelite, och ett tag efter det så sminkade jag mig alltså väldigt väldigt lite för att lära mig att älska mig själv och få bort de komplexen. Och jag fick bort de komplexen. Och sen nu har jag börjat sminka mig mer igen. Och då har ju folk påpekat det. Att ja, men var det inte du som sa att du inte skulle sminka dig mycket mer? Men om man kollar på videon, så säger jag att det är inte så att jag aldrig kommer sminka mig mer igen. Men det måste vara för rätt anledningar. Och då när jag sminkade mig mer, då var det inte för rätt anledningar. Då var det bara negativt att jag behövde ändra på grejer, täcka grejer och så vidare. För att jag hade komplex över hur jag såg ut. Men nu så kan jag äntligen sminka mig för att det är kul. Det var därför jag började med YouTube för första början. För att jag älskade smink. Jag tycker om att sitta och pilla och sådär med ansiktet och med produkter. Och det är så skönt att jag inte har någon komplex längre. Och som jag sa i videon, det är inte så att jag aldrig kommer sminka mig mer igen. Men det måste vara för rätta anledningar. Och nu har jag rätta anledningar för att det är kul. Och sen också, så har folk sagt mycket så här, eller frågat mycket: tycker du själv att du har förändrats mycket på det senaste året? Och hur jag ställer mig till att jag har förändrats. Alltså folk förändras hela tiden, folk utvecklas, folk blir äldre. Och i det så här vanliga livet, någon som inte är på nätet och vuxit upp på nätet som jag har gjort, då, alltså man lägger lite märke till det på samma sätt. Eller jo, det kanske man gör, kompiskrets kanske. Men i allmänhet så är det inte någonting som man pratar om eller påpekar på det sättet, utan det är någonting som faller naturligt. Men jag, som har varit på YouTube sedan jag var 10 år och hela min högstadietid och så är det alltså, vad heter det, dokumenterad. Och det är liksom under den perioden och så här som det händer mycket i ens liv och att man utvecklas mycket så här. För mig så syns det ju så mycket mer och folk kan påpeka mer att jag förändras för att det finns dokumenterat. Man kan gå tillbaka och se, ja men för ett år sedan var hon så här, nu är hon så här. Man ser förändringarna. Och ja, tycker du själv att du har förändrats mycket? Ja, kära någon, jag förändras hela tiden. Jag är inte 12-åriga Lisa fortfarande som folk typ vill att jag ska vara. För att jag blir äldre. Jag utvecklas precis som alla andra. Och liksom, tycker man inte om den jag är nu och bara gillar 12-åriga Lisa, gå tillbaka. Det finns hur mycket som helst på 12-åriga Lisa att kolla på. Det är bara att gå tillbaka i arkivet och inte kolla på mig nu. Det är lite så jag känner. Jag tror absolut att jag har förändrats mycket under det senaste året. Och jag ser inte det som något negativt, utan bara positivt. För att jag tror att då är det väl så att jag är i en period nu där mycket händer. Vilket det är, för att jag har fyllt 18, jag går in i vuxenlivet. Och jag tror att då är jag i en period där det händer mycket i mitt liv. Och att jag då förändras mycket och växer som person. Så att ja, jag förändras. Precis som alla andra. Och kanske att jag är då en period där jag förändras extra mycket och utvecklas. Varför skulle det vara något problem med det liksom? Någon frågar för jag tränar något eller motionerar. Folk undrar hur det är med ätstörningen när jag känner att jag är bekväm att prata mer om det. Och jag är inte bekväm att prata mer om det än vad jag har gjort. Utan jag fortsätter lite på samma spår. I samma grad av att nudda det så att säga.
För att det är någonting som jag inte är jättebekväm att prata om. Jag vet att jag tror det var nog faktiskt i min senaste mukbang, så var jag lite ledsen över att jag kände att det var jobbigt att jag nu skulle gå in i vuxenvärlden med någonting som jag haft sedan jag gick i sjuan. Alltså ätstörningen, jag har haft det till och från problem med det sedan sjuan. Och då tyckte jag att det kändes jobbigt att jag nu skulle få med det in i vuxenvärlden, att jag inte kan gå vidare från det. Och det har hänt jättemycket sedan dess. Jag känner verkligen att jag är på en väldigt bra väg. Jag har inte haft ett återfall på flera månader. Och jag just nu i stunden, jag har inga komplex över någonting. Jag känner ingen ångest över att sitta och äta det här. Eller bara i allmänhet att äta. Innan så jag åt typ ingenting. Fick ångest när jag åt. Hetstränade. Åt ingenting. Alltså det... Ja. Och att jag nu kan sitta här och äta Burger King utan att känna någon ångest efteråt eller under tiden. Att jag kan äta större portioner utan att känna ångest. Alltså det... Jag har inte känt det på så länge. Och det är så skönt. Och jag hoppas verkligen att det fortsätter så här och att jag inte får något mer återfall. Jag tror inte att jag kommer bli helt frisk, för att det sker fortfarande att man har lite hjärnspöken. Men det är så skönt att det är bara hjärnspöken. Jag agerar inte ut dem som jag gjort tidigare. Att jag får tankar och måste agera, måste sluta äta, måste hästträna. Utan när jag får hjärnspöken så har jag kunnat prata om det. Typ med Carl. Jag och Carl har pratat mycket om mina svårigheter så att säga. Och det är jag jättetacksam över att jag har någon att prata med det om. Och det är också något som folk har påpekat, att det ska ju inte vara att det ligger på Carl att jag ska bli frisk. Utan att det ska vara för mig själv och att jag känner att jag vill bli frisk. Och det är verkligen så att jag känner inte att det ligger på Carl. Men han har absolut hjälpt till mycket att jag har blivit så mycket bättre på väldigt, egentligen alltså få månader. För att det är ändå någonting som jag har haft under flera år, och att det har hänt så mycket positivt på bara några månader. Alltså det är fantastiskt verkligen. Och tidigare har det ändå varit så att det är bara jag hela tiden. Det är bara mina tankar om det. Men nu kommer det ju även ifrån någon som betyder jättemycket för mig, som älskar mig. Jag älskar honom. Det är lite annorlunda när det kommer från en annan person. Då tar man väl in det på ett annat sätt så. Svårt att förklara. Och liksom, ja, jag kan prata med honom om det, och jag gör det när jag behöver det. Just det, frågan. Tränar du något eller motionerar? Nej, jag tränar ingenting utöver att typ gå med hunden. För att jag ska komma till det. Grejen är att jag kan inte träna hälsosamt, för att det går direkt över till att jag får konstiga tankar. Jag börjar se min kropp annorlunda, jag börjar leta fel, jag börjar få såna tankar, jag börjar minska på maten till i stort sett ingenting. Så att därför tränar inte jag. Jag har inte alltså varit ute och sprungit exempelvis, eller gjort ett träningspass hemma på flera månader. Det är inte så att jag aldrig kommer träna, för det kommer jag ju göra, alltså absolut. Men jag har inte en träningsrutin. Det är någonting som folk frågar. Nej, det har jag inte. Jag tror i så fall att jag behöver göra träning som jag inte tänker på i träning. Går jag nu och tar fram en yogamatta och börjar göra massa magövningar, benövningar, rumpövningar, då är jag verkligen i det tänket. Medan går jag bara ut på en powerwalk, eller går ut på en hundpromenad, eller ser man en hundpromenad? Går ut med hunden eller hajkar. Jag älskar att hajka. Och då är det ju bara för att jag tycker om naturen och så här, och då tänker inte jag i de banorna. Någon undrade vad jag är mest nöjd med mig själv personlighetsmässigt. Jag är nog rätt stolt att säga att jag är extremt lojal. Även om det alltså ska vara givet i en personlighet, känner jag i alla fall. Att det ska vara någonting som kommer automatiskt. Men jag är väldigt lojal. Börjar jag umgås med människor eller någonting, eller exempelvis gå in i en relation nu som jag har gjort, liksom, då går ju jag in inte halvhjärtat utan helhjärtat, eller om man ska säga. Och jag kämpar för den relationen med allt jag har. Och det har ju varit väldigt jobbigt att jag har en sån glöd gällande relationer, och att jag då varit med om så mycket att
andra inte haft det överhuvudtaget. Att jag verkligen har förlorat så många kompisrelationer exempelvis. Det har jag tyckt var jobbigt, att folk bara från en dag till en annan kan sluta umgås med mig. När jag är så helhjärtad i det liksom. Så att min lojalitet är jag väldigt stolt över. Och jag är också väldigt stolt över att jag... att jag kan stå upp för mig själv. För det är inte någonting jag kunde för några år sedan, typ i sjuan. Då teg jag. Så jag är ingen bråkig människa, men är det så att någon idag går emot mig, muckar gräl, då är det inte så att jag bara tiger och håller käften. Utan jag står upp för mig själv för att jag vet att jag inte gjort fel i den här situationen. Och jag säger vad jag tycker och tänker. Utan att såra någon, ni förstår. För att det är ju en stor skillnad att bara stå upp för sig själv i en sån situation än att vara elak, att man bara säger vad man tycker och tänker. För man ska ju inte såra någon. Jag vet inte om ni förstår vad jag menar. Jag tycker ju inte att det är supercharmigt att man säger vad man tycker och tänker i alla situationer. För att i vissa situationer ska man inte säga vad man tycker och tänker, för att det kan såra andra. Liksom så, utan... i så fall är det bra att man säger vad man tycker och tänker i en situation där man själv blir utsatt eller vad ska. Alltså ni förstår, hoppas jag. Och sen så är jag väldigt glad över att jag är väldigt glad som person. Att, som jag sagt tidigare, att jag inte blir arg så lätt. Jag blir aldrig arg. Och det är väldigt skönt. Det enda är väl att jag är blödig typ. Kan börja gråta. Jag tycker att jag är klar nu. Jag tycker typ att det här blir min bästa mukbang ever. Jag hoppas också att ni känner detsamma. Att ni har tyckt det varit kul. Ta gärna och tryck tumme upp i soffan, för jag hör gärna fler mukbangs. Glöm inte att prenumerera, klicka i klockan så att ni får notis varje gång jag lägger upp en ny video. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!